skolan med sina kompisar. När jag vaknar upp i dag och gardinen klappar till min mot ljusvister. Jag är väldigt, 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 thank you.
Everything's gonna be alright this morning. Oh yeah. Woo! Let it roll and boogie, come on. A leader of the most traveler. With a murderous swipe knot. And in the dawn of the afro rose, tänkte den fagra prinsessan, som gick förbi herr Jones. Hon hade en gud om gässan, så bolag mappe för moms. Söksnut! Och i en säck vill jag stupna!